Game Gamer. Men vad är det här? Nu ska vi se här. Åh, hennes majonnäs. Nu ska vi se här. Jaha, nu ska det börjas igen. Självklart. Yes, sir, boxer. Ska vi gå nu? Jag har en plan. Tajmad och klar. In i minsta detalj. Ja, men du är lysande, Sickan. Tugga på får vi höra. Jag heter Charles Ingvar. Ja, just det. Charles Ingvar. Prata på nu, Sickan. Charles Ingvar. Kommer herrarna ihåg förra årets gigantiska reklamkampanj som försökte pracka på svenska folket Ettix-chips? Ja, det var de som Doris var så förtjust i. Hur som helst gick det hela fullständigt åt skogen. På 2 månader gick hela företaget som bar namnet Chips Trix under. Men det var väl tråkigt? Nej, det var det inte. För den som ägde företaget var ingen mindre än Wall Enberg. Efter konkursen utrymdes hela fabriken för att rivas. Wall Enberg har glömt en stor summa svarta pengar i byggnaden. Närmare bestämt 2,3 miljoner kronor. Pengarna ligger i ett kassaskåp av märket Frans Jäger. Ja, men då är det ju inget problem. Jo, det är det det är. Skåpet står i ett rum som befinner sig rakt ovanför ett bottenlöst schakt. Ja, men det finns väl ett golv? Både ja och nej. Det är nämligen så att golvet är genomruttet, så det går inte så mycket som att släppa ut en kattunge på det. Men hur ska vi göra då? Vi ska låta skåpet komma till oss. Det enda vi nu behöver göra är att hinna dit före Wall Enberg. Ja, då slår vi väl till då. Självklart. Mina herrar, för att genomföra kuppen mot chipsfabriken behöver vi följande. Innerslangen till ett bakdäck på en traktor. En däckpump med minst 5 meter slang. En pelardomkraft
med automatisk utlösare. En skateboard. Vidare behöver vi ett teleskop med ett spö på exakt 5 meter. Samt en golfboll. Några frågor? Bra, då sätter vi igång. Vi har ingen tid att förlora. Genialt! Yes, sir, boxer. Ser ju livsfarlig ut, ju. Mjölner? Jaha. Jaha. Yes, sir, boxer. Den tar vi. Jaha. Lysande. Jag har låst. Du skrämmer fisken. Du skrämmer fisken. Vad fasen? Det är låst. Sen, det är låst. Lita på mig. Genialt. Yes, sir, boxer.
Min polare här behöver gå på muggen. Känner som hemma. Givetvis. Här har vi slangen som behövs. Det är exakt en sån domkraft vi ska ha. Rätt pump och rätt slang. Bra! Jaha. Då så. Den tar vi. Du skrämmer fisken. Men vad händer nu? Hallå där! Det här är ju precis vad vi behöver. Yes, sir, boxer. Då så. Vad kan jag stå till tjänst med? Kan inte du följa med här och kolla på kläder? Här kan man byta om, ser jag. Lita på mig. Den tar vanheden. Jag måste börja kofot. Jaha. Ja, vad var det här då? Den verkar låst den. Den verkar låst den. Yes. Tysta nu. Vad är det här för något? Så där ja, där har vi vår lilla spargris. Harry, metspöt. Metspöt, var är jag? Bilringen. Perfekt! Harry, pumpa! Genialt! Kom till pappa! Vad i helst! Den rullar för fort! Det var den det. Vad i helst! Fort iväg!
Tyst! Lyssna! Nej, det är ett äkta regalskepp. Ja, men det är väl klart som fan att jag vet var det ligger. Jag har ju fått dokumenten från Sjöhistoriska museet. Nej, för tusan. Dokumenten är säkert förvar på mitt fartyg, den flytande kronan. Den ligger utanför Slipsunda marina, ja. Men det intressanta är inte själva vraket, som för övrigt heter Spiran, utan att det ombord finns ett fullkomligt vattentätt utrymme som innehåller den så kallade guldbibeln. Silverbibelns storbror, så att säga. Va? Ja, men det begriper en idiot att den är av äkta guld. Ja, ja. Ska ni köpa den? Bra. Då ombesörjar bärgningen av bibeln. 10 miljoner schweizerfranc vill jag ha. Ja, vi får diskutera saken närmare imorgon kväll. 7:30 på Grand. Bra. Jag har en plan. Tajmad och klar in i minsta detalj. Vi måste ta oss in på Snipsunda marina och vidare ut till Wallenbergs båt. Vi behöver följande: en bultsax, en magnet, en stor bit mycket salt kött samt ett foto av Snipsunda marina. Ja, då så. Nej, den där ska vi ju ha till söndagsmiddag. Jaha, ja. Den där magneten tar Harry hand om. Yes, sir, boxer. Här står saltkar och dräller. Den tar jag. Nej, men... Vad är... Men usch! Vad är det med maten, Harry? Köttet är ju ättersalt. Vi får kasta bort det. Det är ens nytt, ja. Inte just nu, begriper du väl? Vad är det för tjafs? Inte nu! Jaha. Prata får vi göra sen. Yes, sir, boxer. Och vad kan jag stå till tjänst med? Nej, vi slår bara en flukt här, ser du. Säg bara till om ni behöver hjälp. Genialt! Ska bli. Ett vykort ska vi väl ha i alla fall. Det ska vi väl. En bok om Stockholm. Jaha. Joho. Yes, sir, boxer. Hallå där, nu får ni allt följa med mig. Givetvis. Lita på mig.
En sten? Ja, kan väl komma till användning. Perfa! Nu kan man klippa tånaglarna. Spring inte här och rota. Wow! Lucka här! Perfa! Nu kan man klippa tånaglarna. Självklart. Kamera. Ja, då så. Nej, det där vill inte Harry utsätta sig för, nej. Nej, det var ju inte bra det här. Givetvis. Yes. Här får man ju använda konservöppnare. Genialt. Den tar vi. Exakt vad vi behöver. Försök att vara tyst nu. Låst. Nu ska vi se. Ja, han har ju inte fått med allt. Vad är det här för gul lapp? Vad fasen? Vrakets position. Se emballage 4, mapp 8. Sjöhistoriska museet. Helsike, ställ i ordning allt så att ingen ser att vi har varit här. Vi måste till Sjöhistoriska museet. Också.
Jaha. Titta här då. Jaha, här står det svart på vitt. Ragnar, rita av kartorna. Vi får inte låta Wall i Enberg få nys om att vi känner till det hela. Jaha, hör upp här. Vraket ligger strax utanför Revängegrundet, alldeles utanför Sandhamn på 30 meters djup. Grundet har formen av en triangel. Jaha, och hur ska vi få upp Bibeln då? Du, Harry, ska gå ner och hämta Bibeln. Jag under vattnet? Nej, nej, det gör jag inte. Låt oss säga så här. Går du ner så ska jag se mellan fingrarna om det är så att du tar dig en öl eller två. Topp! Då så. Vi behöver följande. En dykardräkt. Men det måste vara en så kallad pansardräkt så att du kan gå omkring på botten utan att flyta upp. Vi måste ha en luftslang som är minst 200 meter lång. Vidare behöver vi en luftballong och en båt av fiskebåtsmodell. Det är allt. Yes, sir, boxer. Jag är här för att hämta ett ytterst viktigt dokument som tillhör mig. Det ska ligga i emballage 4, mapp 8. Jag har inte tillstånd att... Hörrni, min bästa herre. Om ni inte låter mig hämta dokumentet omgående så blir jag nog tvungen att se över mina rutiner när det gäller donationer till vissa museer. Om ni förstår vad jag menar... Följ med till min chef så får ni tala med honom. Vi har inte en sekund att förlora. Kom! Va? Bommat? Det där får vi ta med dynamit. Jaha. Tänt var det Vi tar det senare.
Då så. Det där får vi ta sen. Vad är det för tjafs? Inte nu. Den här slangen har exakt rätt längd. Det där låter du allt bli. Yes. Nu är det din tur att försöka, Sickan. Det är låst ju. Nej, lägg av. Ligister! Hinner inte tugga mera nu? Nej, jag hinner inte. Jaha. Självklart. Jaha, ett brandlarm. Det borde sätta fart på brandmännen. Va? Inte nu. Lysande. Här är ju slangen som vi skulle ha ju. Här var det i alla fall låst. Jaha. Det är väl en sån här ballong vi skulle ha, va? Lysande. Jojo, här ligger skattemiljonerna på rad. Jaså? Men vad har vi här då? Är det inte den flytande kronan? Jojo, bankiren är på plats. Och där sitter han själv och pratar i en kommunikationsradio. Undrar med vem han pratar och vad han har i kikaren. Va? Bommat? Självklart. Men det är ju låst. Inte just nu, begriper du väl? Det är för tjafs, inte nu. Vad är det för tjafs, inte nu. Jaha. Ska det vara så förbannat svårt? Jag har ju sagt till Johan så tusen gånger att se till att märkningsbåten ligger i bakviken på andra sidan ö. Ja, just det. Det är ingen som ser det. Och när det är gjort så kommer du omedelbart tillbaka hit till värdshuset. Harry, jag tror det är dags för lite dynamit. Jaha. Thank you.
Självklart! Jaha. Ja, här behövs ett par små gubbar, men bara två. Då så. Vilken jädra spänn! Jaha. Ner i väskan med. Ner i väskan med. Ner i väskan med. Rediga doningar. Då tar vi och tittar här då. Ska vi se. Vad i hel? Jag ser att Jönsson äntligen hamnat där han är hemma. I ett vrak. Nu tar jag över. Johansson. Sådär, ja.
Nu är det Jansson som ska få tillfälle att studera fiskarna i Stockholms skärgård på lite närmare håll. Vad har ni för er då? Vad i helsike nu då? Jaha, då har vi kuppat färdigt för den här gången då. Är det någon som vet hur vi ska komma hem nu då? Vad är det här då? Det kanske finns öl i den. Nej men titta! Stopp! En vinflaska! Men det är ju... Den öppnar här. Jo! Det är ju en flaska Liebherrnmilch. Det här vinet finns det bara 3 flaskor av i hela världen. Och varje flaska har sålts till ett pris av 800 000 kronor. Sickan, lysande!